Tjena, tjena! Välkomna till FireMic utan paket. Jag har ett litet... En liten runt paket idag. Vi ser vad det kan innehålla. För något intressant. Där kom det väck. Då ska vi se vad här är. Nej! Det är min lampa. Nice! Jo, jag tar och släcker ner lite grann så vi får se hur det blir. Jag tar och pausar lite ögonblick. Så där. Välkommen till min halvmörka värld. Då ska vi se om det här syns någonting i det här ljuset. Det här är. Ska vi stoppa in den i USB:n. Nej, vad tråkigt. Man ser inte på att den kan sätta på ett ljus igen. Se om det blir bättre nu. Ja, det blir lite bättre i alla fall. Men i alla fall den har sån här. Olika färger, men det syns inte ändå knappt i det här jävla ljuset. Då är det ens där. Nej. Skitsamma, vi ser mitt ansikte. Den stora är alltså lite rund och blinkar. Japp. Men det är skithäftig i alla fall. Jag kan sätta den i datorn eller vad fan som helst. Jo, den här lampan. Jag hittade den på Wish för 19 kronor. Så att, ja, den verkar rätt cool och häftig. Så lätt 10 av 10 i alla fall när jag väl fick igång den här. Hej på er!